5308 eller 5309 eller 5307. Ser ni diagrammet där som jag har förstorat lite? Hur många procent av männen rökte 1980? Så pratar vi om 1980. Hur många procent? Det är 35%. Så skriver vi här A. 35%. Då pratar vi om den här mannen då. Hur många procent av kvinnorna rökte 2006? Så pratar vi om den här istället. Vi bidrar, jag tar en annan penna. Så har vi hur många procent av den? Om det är 15, 17. Ja, 17 i alla fall. Tror jag. 17% cirka säger jag då. C. Medan det var andelen rökare störst bland män eller kvinnor 1980. Det var 40. Nej, det är män. Män. Män som är störst. Kvinnor är 25, 28 eller 29% bara. Och det var andelen rökare störst bland män eller kvinnor 2006. Och då är det, pratar vi om, i C pratar vi om den här, två stycken här. 1980, men nu är det 2006. Och då måste man tänka att det är kvinnor som är mer. Ni kan naturligtvis motivera mer. Här i C kanske ni säger att det är 35% män. Och hur många kvinnor då? 25-28% kvinnor. Men i 2006 ska ni skriva hur många procent? Ja, 13 kanske. Men det är 15. 16% eller 17% har vi sagt innan. Så kan vi skriva 17% kvinnor som röker. Så det är kvinnor som är. De rockar mest.